Tida. Kommer in för Elfsborg, Viktor Claesson. Ja, läge, jätteläge. Bra löpt av Jebali och så bra Frick också som tar sig in i läget. Frick skjuter. I mål! Han gör mål igen, Per Frick. På en ny kontring från Elfsborg. Och gästerna leder igen. Det var en kylig lyftning och en väldigt fin framspelning av Viktor Claesson. Han slår till igen, minsann. Och gör därmed sitt sjunde mål för säsongen. Den formstarke Frick. Ja, det kändes lång väg att det kunde bli någonting. Farlig yta. Tar en fin löpning och det sätts också i rätt läge av Claesson. Sen touchar den lite på Hjalmar Jonsson, men tanken är där från början. Och sen det här avslutet, Jesper, det här är riktigt högklass. Det är inte många som gör sådär kyligt när man kommer fri med målvakten. Iskallt avslut, Hjalmar Jonsson. Hade han bara trott på det så hade han kunnat rensa den där på mållinjen.